Det slutliga målet med den här uppgiften det är att räkna ut arean. Så först ska jag räkna ut den här vinkeln här. Och då använder jag cosinusatsen som... Då tittar jag på den här vinkeln och motstående sida till den, det är den här som är 7. Så cosinusatsen blir då 7 i kvadrat är lika med 3 i kvadrat plus 5 i kvadrat minus 2 gånger 3 gånger 5 gånger cos... V här då. Och så sen tar jag och flyttar över 3 i kvadrat och 5 i kvadrat. Det här är ju 49. Och det där är 9 och det där är 25. Så 49 minus 9 minus 25. Det är 15. Så jag har 15 är lika med Minus 2 gånger 3 gånger 5. 2 gånger 5 är 10. 10 gånger 3 är 30. Så jag har minus 30. Jag v V här så. och så delar jag med minus 30 på båda sidor så får jag minus 0,5. Det är detsamma som cos vinkeln v. Och sen tar jag ”kosinvers” eller ”arkkos” på båda sidor och då får jag att v är lika med 100 20 grader. Jag får ju även minus 120 grader, men det verkar ju inte rimligt eftersom att vinklar måste vara positiva. Så vinkeln V är 120 grader. Sen så... Det här är ju då svaret i A. Då. V är lika med 120 grader. Det där är svaret i A. I B då, det är här jag ska räkna ut arean. Och arean... Det är ju detsamma som areasatsen här då. Så arean blir då den Längden på en sida 3 multiplicerat med längden på en annan sida 5 multiplicerat med sinus för den mellanliggande vinkeln här som är 120 grader genom 2. Så det här då 3 gånger 5 gånger sinus 120 genom 2 Det är detsamma som 6,49 6,49 så det är en liten fler decimaler där som jag avrundar till 6,5 centimeter kvadrat så svar arian är 6,5 centimeter kvadrat